Vad är det som kännetecknar en bra lagkapten? Oj. Men han tar väl mycket ansvar och lyssnar på laget och laget lyssnar på honom. Har man några speciella uppgifter som lagkapten jämfört med de andra spelarna? Givetvis kan man väl få lite uppdrag vid sidan av plan där man kan organisera saker. Men sen så handlar det väl bara om att vara sig själv. Och då försöker jag bara och ta lite mer ansvar och utanför plan. Måndag, Malmö, kvartsfinal 2. Spännande match senast. Vad har vi för någonting på måndag som kan överraska lite som gör att vi kvitterar till 1-1? Oj, kan jag säga det nu verkligen? Nej, vad tänker ni lite grann? Vad är det som behöver höjas upp lite? Vad är det som behöver bli lite vassare för att slå dem på måndag? Först och främst vill jag framhäva att vi tycker det är hur roligt som helst att spela de här matcherna. Och det är väl något som vi försöker trycka på ännu mer. Och sen så handlar det väl om att dra dit bollarna framåt. Tyckte det stämde ut så bra bakåt för oss förra matchen. Vi får ett bra försvarsspel och kommer till hyfsade lägen framåt. Så det handlar väl om att göra mål helt enkelt. Nu är det slutspel. Dags för lite extra stämning på läktarna, får vi hoppas. Vad tror du? En liten hälsning till våra kamikazes och ungdomar och juniorer. Är det dags att de kommer att stötta lite på måndag? Det tycker jag absolut. Hoppas verkligen vi ser det på läktaren. Det hade ju varit ett otroligt bra tillskott mot slutet. Men det är väl också lite så bland er som spelar. Alltså, om man tittar på gamla bilder så alltså de flesta av er har ju stått i klacken och sjungit och levt fullt ut. Det liksom ingår inte det lite grann som Sävehof-spelare att i slutspelet då ställer man upp och går upp för laget och står där på ståplats? Det tycker jag, men jag tycker det framförallt det handlar om att det är roligt att stå där också och stötta A-laget. Men absolut kan det vara en väg att gå. Bra, då får du fortsätta kämpa på träningscykeln och så önskar vi lycka till på måndag.